Men ibland så blir det ju inte riktigt som man har tänkt sig. Kolla här. Margareta Storm, 67 år från Göteborg. Hon kommer in här. Framförallt är hon en fena på... Oj, nu ser du. Hur gick det där? Men du, vi tar det igen. Här är en för detta hårsalongsägare, en fena på line dance. Välkommen. Tack så hemskt mycket. Line dance. Ja, det... Det gillar du? Nej. Nej. Det här kommer första frågan. Vilket slags djur är en talgoxe? Jag säger att det är en fågel. En fågel? Ja. Det är helt korrekt och du har 1 000 kronor. Jaha! Juhu! Ja. Yes! Ratatatarate! För 2000, den kommer här. Vilket företag, Margareta, ligger bakom iPod och iPhone? Ursäkta. Där har du en liten hårdare. Ja, det är liksom, jag är jobbetörska, så ibland blir det liksom miss i jobbet. Jag ber så mycket om ursäkt. Ja, men det gör väl inget om jag tar av mig lite. Nej, nej. Det går jättebra. Oh, jag är lite varm så. Ja. Men jag ska alltid lita på min magkänsla. Så jag säger A, banana. Tyvärr, Margareta, är det fel. Men du, Rickard, vet du vilken programledare det var som blev blåst? Där han spelade in ett väldigt populärt frågesportsprogram. Det härliga cirklar du har med armarna där. Du misstänkte inte det? Nej, jag tänkte, vad är du ute och snurrar om? Hon har druckit, tänkte jag. Nu syns det att hon har peruk. Nej, vad ska jag göra? Vad ska jag göra? Det var jätteroligt det här. Ja... Ja, jag får bjuda på den helt enkelt. Men nu tar vi...